Ja, här packar de biblar på ett lager här i Kungälv. Härligt att se detta, fantastiskt. Vilket arbete. Ja. Ja. Nu får vi se här, får vi höra lite här. Du är också här och packar. Jajamensan. Trevligt och underbart. Lite gemenskap här. Absolut. Här, jag tror att det här konceptet av arbetsbord kan vi sälja till IKEA. Eller hur? Perfekt arbetsbord. Man kan bara välja hur många pallar. Precis. Ja. Och du, vad heter du? Kommer Fredrik, du vet jag. Jag är pastor i Pingstkyrkan i Kungälv. Ja. Och ja, härligt. Fantastiskt det här att packa och driva. Precis. Och ni har packat, som jag förstår nu, nästan 20 000 tror jag. Ja, det är närmast 20 000. Eller det är nog över 20 000, över 20 000 nu faktiskt. 000. Så vi började här igår morse och kört två hela dagar. Wow. Så det är... Det är 10 000 om dagen kan man säga. Ja, precis. Ja, men strax över 10 igår faktiskt. Ja. Närmar oss slutet. Jag hade räknat med måndag, men jag tror vi blir färdiga idag. Nu är vi färdiga idag, så nu så. Wow. Och här, vi är här i dina lokaler här ju. Ja, precis. Ja. Perfekt, att de kan användas till det här ändamålet, va? Det är väldigt roligt att kunna använda det till fler. Det är gott så. Det ska ut till alla. Lite bra verksamhet. Wow. Nu så. Nu så lastar de biblar här. Ein, zwei, drei. Menschen für Jesus. Jesus.